Mörda grodorna, anfall! Vad fan gör ni? Goder afton, gott folk, gott arbetet. Välkomna till en linje sprudlande video på kanalen. Jag heter Tomumkai. Bra, då har vi det överstökat. Och nu ska vi fortsätta med Don't Starve. Vi fortsätter! Och jag vet, jag är inte världens bästa på det här spelet. Det är min andra gång jag spelar på det här. Men jag tycker att vi har någonting. Det här spelet är ganska kul. Det är väldigt kul. Okej, nu slängs vi in här. Nu ska jag sluta snacka och nu ska jag försöka fokusera. Jag sa, tror jag i förra avsnittet, att jag skulle ta och kolla upp lite grann mer om hur man spelar det här spelet, och det har jag faktiskt inte gjort. Men jag tänker, så jävla svårt kan det inte vara. Vi har science, då har vi alltså science machine. Och vi behöver ju guld, och jag vet inte tusen om vi hittar den. Jag antar, som jag sa, att vi behöver gå ner i en grotta för att göra det. Men ska vi göra en grass suit nu? Vi behöver alltså 10 gräs och 2 pinnar, så vi sätter igång med det. Och bam, har vi pinne. Perfekt. Vi behöver gräs, vart har vi det? Upp med kartan. Upp med kartan, säger jag. Vi har gräs. Oh, där nere är gräs, va? Då lär vi lubba dit. Skynda, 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 skynda. Det kan ju också finnas gräs lite random. Jag vet inte om det är där nere gräset finns. Men det återstår att säga. Vad händer om jag zoomar ut? Aha, okej. Okay, då kommer molnen så här också. Jag förstår. Här har vi gräs. Perfekt. Vi behöver 10 stycken alltså. Så, vi köttar på. Just det, där uppe var den här grisfarmen. Eller grisfarm. Det kanske var en gång i tiden. Men det ser mer ut som en... Ja, de där döda grisarna är där i alla fall. Vi behöver trycka just det mat, så jag trycker just morötter här. Bonk, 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 bonk. Sådär, då är vi mätta och belåtna. Då ska vi bara ta och... nej, det var inte gräs. Det där var inte gräs, Tommy. Vet du hur gräs ser ut? Här borde det vara gräs. Där, ja. Så, hur mycket gräs har vi nu då? Vi har 6. Vi behöver 10 stycken till. Nej, vi behöver 10 totalt. Så 4 gräs till behöver vi. Sen... fan. Sen kan vi tillverka den här lilla... gräs, suten, gräsdräkten. Eller vad säger ni då, små kaniner? Är ni där och bara är så söta och rara? Och så kanske ni planerar att döda mig i slutändan. Skulle inte förvåna mig, för ni ser faktiskt lite. Oj, jädrans, jag tror det var en fågel som snodde en kanin där. Okej, okay. Då gör vi det här. Vi behöver en pinne till. We need a stick. Där har vi en pinne. Perfekt. Bumli bum bum bum. Och då tar vi och bygger den då. Grass suit. Haha! Då har vi lite bättre skydd. Som jag har förstått i alla fall. Vad har vi mer att bygga då? Dress. Ja, det bryr vi inte om. Vi har ju fight. Och grass suit, det har vi redan. Used a science machine to build a prototype. Så vi behöver alltså... vi behöver... vi måste... vi måste bygga en... forskningsmaskin. Så vi ska se här. Vi skulle kunna ta och mina lite mer sten. Ska se. Oh, perfekt. Give it to me. I want all this stuff on the ground. Varför pratar jag engelska jämt när jag spelar det här spelet? Jag vet inte. Det är kanske för att jag känner mig internationell. Hopp, hopp, hip, nap, snupp, blip. Så ja. Så ska vi se. För jag tänkte så här, att man kan ju bygga fire pit. Tidigare har vi bara byggt en campfire, men bygger vi en fire pit så verkar det som att den räcker längre. Så vi gör så, vi hugger lite till här. Plocka upp, plocka upp. Vänta. Ah, det tyckte det där var guld som jag plockade upp, men det var det inte. Så, vi skulle kunna avvakta lite med att bygga en fire pit tills natten börjar komma, så får vi se. Men, vad behöver vi? Vi har allt. Vi har allt utom guld. Var tusan hittar man guld? Det vill jag veta. Har vi någonting som ser ut som en grotta någonstans? Vad är det där för någonting? Vad är det där? Okej, okay. Vi gör så. Jag får gå bara rakt ut på äventyr. Vi plockar upp lite mat när vi ändå ut också. För just nu är jag lite förvirrad i det här spelet. Jag liksom... eller, så förvirrad är jag kanske inte. Men det är mest det att jag inte vet hur man hittar guld. Pond, kan jag dricka? I can't see the bottom. Okej. Okay. Kan jag döda dig? Au! Au! Mörda grodorna, anfall! Vad fan gör ni? Okej, de tog inte jättemycket liv, verkar det som. Men när de blir många så är de säkert farliga. Jag springer ifrån dem. De är helt livsfarliga ju. Jävlar, Jump in wormhole? Okej! Okay. Borde jag ha gjort det där? Okej. Okay. Vart hamnar jag nu? Om man får fråga det. Okej, okay, man kan hoppa ner i det. Såg ni, jag transporterades därifrån till dit.
Intressant. Jag förlorar ingen liv, va? Nej, det gör jag inte. Okej. Vad kan jag göra här i? Jag borde kunna ta honung därifrån sen. En vacker dag. När jag vet vad jag håller på med i det här spelet. Plocka upp lite med morötter. Tackar, vad är morot till här. Och nu börjar det skymma. Nu börjar det fasiken skymma. Tycker jag så vi är mätta och belåtna. Så ska vi se. Har vi någon vapen att slåss med? Eller har jag använt upp det? Det var en yxa i alla fall. Tools. Survival. Fight. Där, precis. Ja, vi har en spear. Men vi har inte låst upp den. Vi behöver den jäkla forskningscentralen. Det får ni faktiskt skriva ner i kommentarsfältet. Hur gör man för att hitta guld? Nu springer jag bara på måfå här. Vi skulle fan behöva göra en fackla. Okej, vi behöver två pinnar. We need två pinnar. Så, och sen pinne still. Taggar! Ska vi se. Eller, jo men jag bygger den. Sådär, så ser vi lite bättre i alla fall. Då ska vi se om vi hittar på någonting mer här. Jag tror också, vad är det där för någonting? Mushroom. It's sleeping. Svampen ligger och så, oh, vad är det här? Sunken boat. Tjenare. Fan här, oh, kan jag ta upp den här? Nej, det är ju fan en liten crate här. Den borde jag kunna ta upp. Men kan jag tända eld på den här? Oh, jäklar, det där kanske inte jag borde ha gjort. Found some way of hooking. Okej, om jag hittar en hook så kan jag ta upp det här bråten. Det här som är bråtar. Okej, okidoki. Okidoki. Då gör vi så här nu. Den här håller på att slockna, tror jag. Vi tar och bygger nu en pitfire. Eller fire pit heter det snarare. Sådär! Ja, jag vill jättegärna veta hur länge de här... Hur länge de håller. Så. Perfekt. Då tar vi och hugger lite ved så länge då. Skulle vi faktiskt kunna göra. Jag släcker den och så tar jag och... med hjälp av Fire Pittens fina lågor så ser jag till att jag kan hugga ner lite träd när jag ändå är här på natten. Bonk, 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 bonk. Taggar. Hugger vi den också. Vänta. Vi tänder eld på den här först. Light. Var det ljus? Au, jag hatar alltid när jag går in i... I alla spel springer jag alltid in i elden. Jag vet inte riktigt vad jag är för fel. Jag är en värdelös gamer och det vet jag. Rent skillmässigt. Men, nu släcktes där. Eller? Nej då. Den brinner fortfarande. Och det är inte så jättelångt kvar av den här natten. Det är super bra faktiskt. Men det står World 1. Ser ni det? Värld 1. Betyder det att jag kan ta mig vidare till en annan värld? Intressant. Och jag har verkligen gått så här rakt. Jag skulle behöva... Jag tror att vi utforskar mera hitåt till vänster nu. När det blir dag. Kan det bli dag någon gång? Kan det bli dag någon gång? Så jag får se vad jag kan göra. Jag vill ju fortsätta utforska. Förstår ni inte det? Jag springer så här. Jag gör regndansen runt här. Hombadomba. Inga elakingar får komma. Wee! Yes, vi klarar av det. Ytterligare en natt, dag 4. Fantastiskt. Helt fantastiskt. Helt underbart. Så, vi utforskar mer hitåt, tänker jag. Hungern börjar smyga sig på. Jag undrar om, nu plockar jag upp massa morötter. Kommer det tillbaks, alltså så här, spanar det nya morötter i världen? Eller kan det vara så elakt att det jag plockar upp nu, det kommer att ta slut. Alltså det är det sista som finns, så att säga. Det kommer inte komma upp något mer där. I så fall är jag ju illa ute, känner jag. Väldigt illa ute. Då måste jag hela tiden utforska nya områden. Oh, hallå där. Attack. Okej, jag ska inte röra mig nära dem där. Kan vi alla komma överens om det? Vi ska inte gå nära dem där. Inte i det här läget. Vi ska lära känna spelet lite först. Okej, det är spindlar. Okej, det är några spindlar såklart. Det är kokonger. De är säkert snabba också. Jag håller mig utanför deras näste. Jaha, det var bara en fjäril. De är inte säkliga. Jag tror inte jag går uppåt. Jag tror vi hoppar över det. Det tror jag. Men hur hittar jag guld? Kan det vara någon som berättar om det? Gold nugget. Vänta, är det här en gång? Ja, det här är en gång. Vart leder den? Det ser ut som att det är en civiliserad människa som har byggt den här. Så vi följer efter den och ser vart den leder. Kanske den leder till en guldgruva.
Vem vet? Vem vet i dessa tider vart alla vägar leder? Alla vägar leder ju inte till Rom längre. Gjorde de i förr i tiden, har jag hört. Okej, okay, här har vi lite mera bin. Då går den upp igen. Går den här i en cirkel kanske? Ja, men det är ett bra sätt för oss att utforska lite mer i och för sig. Okej. Vad händer? Kan jag slå på den här? Vad händer om jag slår på den? Okej, jag förstår. Jag borde inte slå på den. Varför skulle jag vilja slå på den för? Varför förstod inte jag att om jag slår på dem blir attackerad av getingar? Vad är det dummaste jag har gjort idag? Är de fortfarande efter mig, de jäklarna? Sablansmakaroner! Ska vi se. Vi har fortfarande ett område i mitten här att utforska. Vi gör det. Vi glider ner igen mot bina. Det kan vara så att hela det området är bara massa bin. Eller getingar är det kanske. Så. Grassuit 76. Perfekt. Vi är hungriga igen. Perfekt! Sådär. Ska vi se. Jajamän. Vi fortsätter kolla runt här. Det är bara massa bikuper här. Och sen är det ju faktiskt ingenting mer. Det kan man inte påstå. Jag kan inte påstå att det är en upphetsande ställe att vara på. Jag har hamnat i, liksom mitt i ingenstans. Jajamän. Ja, men då fortsätter jag söderut då. Jag går neråt. Jag bara du. Jag ser så glad ut. Fast jag ser inte glad ut. Jag hoppar som om jag vore glad. Okej, okay, så det verkar som att det är små öar. Som enda sättet man kan ta sig vidare till nästa ö är genom de här munnarna som jag tog. Och så kan det vara så att jag från den här ön ska ta mig till ytterligare en ö. Jag vet inte. Där! Nu är vi på sydligaste punkten. Plocka lite bär. Så ja. Bra där. Snyggt där. Där ja. Survivor. Jag kan ju faktiskt inte bygga någonting mer. Jag har ju byggt en trap i förra avsnittet. Men den är långt borta nu. Så den tror jag vi struntar i just nu i alla fall. Ska vi se. Ja, men då har vi utforskat ganska bra här. Ni kan ju se här att ön går ju där ner. Och sen går den förmodligen upp så här. Så jag tror att vi ska förbi de här spindlarna här. Så kan vi säkert hitta något nytt roligt ställe. Men jag tänker absolut inte göra det nu. Jag är för dåligt förberedd. Det är jag. Så vi gör så här istället. Jag kommer faktiskt nu springa tillbaks till det här hålet. Oops, sprang jag till rätt håll nu. Ja, jag hoppas det var. Jajamän. Ska man springa dit nu och gå tillbaks till den första ön jag var på och utforska den? Oh, vad är det här? Eyebone? Vad är det? He's looking at me. Okej. Okej, aj! Ska du ha den? Okej, okay, tog jag ditt öga? Släpp den! Släpp! Du får den! Där! Jag vill inte ha den om det där var din. Eller vänta, open? Ah, eller? Jag hänger inte riktigt med. Är det här en kista? Kan jag lägga ner saker? Okej, okay, kan jag droppa den här i? Vad söt det var! Jag som trodde du skulle attackera mig, va? Ja. Oh. Där ser ni, man ska aldrig liksom... Vänta. Ja, det börjar bli mörkt. Man ska aldrig döma någon på utseendet. Aldrig någonsin. Det är aldrig bra. Vi hoppar ner här igen. Hoppelihopp! Whee! Så kommer vi tillbaka till vår första ö igen. De ser ju för sig ganska identiska ut. Så... Vi går norrut här. Wow. Okej, okay, vi gör så här. Vi förbereder en torch. Ifall det blir jättemörkt snart. Kan vi göra en till? Nej, det kan vi inte. Vad behöver vi för en torch? Jag tänker bara nu när det blir natt så att vi överlever. Vi behöver två pinnar till bara. Det kan vi säkert hitta här någonstans. Här har vi pinnar! Det är mörkt, jättemörkt, supermörkt. Jag ser inte ett skit, men det gör väl ingenting, antar jag. Så. Då ska vi se, då kan vi faktiskt bygga en sån till, okej? Det är jättebra. Så, jag kommer att tända min torch, alltså min fackla, när den har blivit helt natt. Kan jag äta de här? Vad händer om jag äter dem? Jag vill testa. Wow! Okej, någonting gick ner. Det ser ut som att det är min hjärna. Eller om det är mitt... Okej. Det var ett konstigt ljud nu också. Ah, jag kanske hör i syne. Kan det vara så? Kan det vara så att jag börjar höra i syne nu? Okej, man ska kanske inte äta gröna svampar som inte vet vad det är. Det är ett tips. Det är ett väldigt bra tips.
Och jag har talat om det tidigare. Ät aldrig svampar som ni inte vet vad det är. Jag äter inte svampar överhuvudtaget, även fast jag vet vad det är. Jag tycker det är lite små, äckligt faktiskt. Konsistensen. Jag är en konsistensmänniska. När det kommer till... Alltså det är så jävla mörkt, jag tänder nu. Sådär. När det kommer till mat så är det så att jag är väldigt såhär, om jag tycker att någonting är gott så är det för att konsistensen är passar mig. Förstår ni vad jag menar? Nu regnar det. Kommer min torch gå ner snabbare då? Det verkar så. Det här är inte bra mina vänner. Det här är inte bra. Och nu är det mörkt. Oh, var det en sten? Nej det var det inte. Okej, jag lightar på den här då. Var det ljus så ser vi lite bättre. Var det ljus, var det ljus. Oh! Gud, det åskar också, spännande. Jag antar också, det här är ju fjärde natten. Eller fjärde dagen vi är inne på. Jag utgår från att dagarna, eller spel, eller ska man säga, att det blir svårare och svårare för varje natt. Lite grann som i The Forest. Oh! Det där var två ögon. Såg ni att det var två ögon där? Jälar. Okej, okay. Då stämmer min teori om att det kanske blir svårare för varje dag som går. Jag gillar detta, där var också två ögon, jag svänger inte dit. Tralalalala, vi tänder upp här. Jag vet fortfarande inte om det hjälper att tända. Där hade vi några ellökningar till. Åh nej, har vi inte en torch till? Åh nej! Vänta, sätt ut den här! Åh nej! Bort! Nej, någonting slår mig! Jävlas bananer! Jävlar, måste äta någonting också! Kommer jag dö nu? Nej! Jag vill inte dö! Det var min fjärde... Nej, no, doodle. Oh. Betyder det ett extra liv? Att liksom att när jag hittar de här ställena... Så dör jag, så hamnar jag där. Men skulle jag dö en gång till så kanske det blir game over. Kan det vara så? Hörrni, ni får jättegärna hjälpa mig ner i kommentarsfältet. Jag läser alla kommentarer, jag kanske inte hinner svara på dem. Men jag läser dem. Skulle ni vilja se ett annat väldigt sköjsigt spel så rekommenderar jag det här. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjing tjong.